Hej och välkommen till min kanal. Idag så ska jag spela Blocks jag ska spela Blocks Fruit idag. Och ja. Eller vi ger en minne. Så ska jag börja mörda. Okej. Okay. Jag tycker vi kör så här. Mystic Pink Coat, vad är det? Det var så jäkla länge sedan jag körde. Just nu har jag 48 pengar. Okej. Vi drar hit. Jag är inte ens på den här ön, jag är 328. Vi gör mig liten. Nu så ska vi bo till Dailor. Okej, jag ska alltså gå till The Boat Dailor. Ska jag köpa en båt av honom? Jag slår på honom. Vi köper. Sen gör jag, okej. Vad vill jag ha en? Ska jag ta kepsen istället för, jag vill ha den. Så, nu har vi en keps. My name. Vadå, va? Okej, vi köpte en båt nu. Skittråkig båt. Den är, varför? Okej, jag är pirate. Visste inte jag att jag var pirate. Okej, men nu slutar vi skämta. Jag behöver gå. Så sen kan jag inte bara gjort så här. Varför köpte jag en båt? Nu kan jag bara göra så här. Det går ju ännu bättre. Bara jag så. Så, men nu... Nej, men du skojar väl. Jag vill inte sätta här. Och vi får ju köra här. Och, ja, jag tror inte ni som tittar kan nog inte vänta. Jag vet inte om ni gör det. Men jag tror inte någon vill att jag bara ska stå här. Dark Blade. Vi använder Dark Blade till det här. Jag klarar. De är ändå starka för att vara, för att det är så, för det är så mycket högre level ändå. Det här är ju, vad är det, 190. Ja. Det var typ här jag kände mig jättebra, men jag är ganska bra. Jag skulle inte säga att jag är svinbra, men... Nej, vilken hoppas jag kommer ut idag. Skulle jag bli glad ifall den gjorde 59. Hur jäkla mycket tjänar man på det här? Det är väldigt... Okej. Jag vet inte ifall det är enkelt eller ifall det är så att jag vill... det här är, jag kan inte fortsätta så här, känner jag. Alltså, jag behöver hitta något annat sätt att tjäna pengar. Vänta, vi kan kolla här. Är det enkelt att jag ska se ifall jag kan döda bossen här, Swan. Nu har jag 60 000. Okej, bossen är inte här. Vi kan döda den här grabben. Väldigt enkelt också. Till level 1. Du skojar. Aj, ja, det där var svårt. Men vilka... Är det smart att använda elektriska
Eller jag har ju inte köpt den. Jag har ju bara haft. Jag har ingen mer. Eller jag har Darkstep. Men är Darkstep bra? Eller ska jag? Jag trycker ju faktiskt på att jag ska använda den här. Jag kan nog döda dem i 600 level. Men jag måste typ bara akta mig lite mer för dem. Hur snälla, hur dödar han mig? Jag har 1000, men jag inte 100, då hade han typ one shot om mig kanske. Men 1870 har jag, eller HP. Jag tror det är svin lite. För jag brydde mig inte så mycket om mitt liv brydde jag mig inte så mycket om när jag spelade förr. Så jag spelade, eller jag, man kan väl säga att jag inte, eller jag spelade väldigt mycket Budboy. Glöm inte att prenumerera på min kanal och få likea videon. Det får ni jättegärna göra. Det säger inte jag så mycket i början eller i slutet säger jag alltid, men ja, men har du kollat så här långt in kan, skulle du prenumerera skulle vara svinsnäll. Då skulle jag bli väldigt glad. Okej. Det är bättre ifall vi tar så här bra kistor. Jag vet att inte. Finns det några bättre kistor än. Nej. Och jag har glömt att säga det här. Det här är andra gången jag kör Bloxfruits. Varför jag. Alltså det var ju svinlänge sedan jag körde det här. Men ni som är odious på min kanal har säkert sett den. Eller kanske har sett den. Den är väldigt, väldigt. Den är typ så här, den är ganska känd. Eller av mina videos så är den känd. Vänta, finns det några runt här? Jag för mig det har gjort det. Okej. Det verkar inte som att det finns det nu. Eller musket, okej. Hej, kan jag döda honom med här med musket? Då är det ju musket med. Myra's cap. Jaha, det står vad jag har på mig. Nej, snälla. Okej. Okej. Vi dödar honom väldigt enkelt. Det där, vad heter det, Darkblade. För ni som inte vet vad Darkblade är, jo det är det här svärdet som jag har nu. Det är det som sitter på ryggen på mig, det tycker jag är coolt. Alltså, det. Men det här svärdet, du kan inte få det. Det här svärdet kan du dock inte få. Du måste betala Robux för det. Många kommer nog inte gissa hur mycket det är. Men har du rätt på hur mycket
den här kostar. Det här svärdet, Dark Blade. Har du rätt på hur mycket det kostar? Ja, då kommer jag börja följa dig. TikTok, alltså vad du vill. Snapchat. Jag kan inte följa er på... Eller jo, jag kanske kan följa er på Instagram. Ja, men skriv vad Dark... Hur mycket Dark Blade kostar. Så kommer jag visa en vinnare i nästa video. Säkert. Så... då kommer jag prenumerera på din kanal. Har du ingen kanal? Kan jag likea bara dig? Ja, men då kommer du vara bra. Du kommer få shoutouts i några videos kanske. Men ifall du inte gör det, så du kommer också få en shoutout i nästa video då. Eller i någon video kommer du få en shoutout. Det kan bli nästa video. Så var snabb och skriv. Så börjar jag prenumerera på er, eller på dig. Som nu skriver hur mycket den här kostar. Dark Blade heter den. Bara för att säga så jag är inte dum. Eller ni är inte dumma. Ja, men ja, det är det då. Ja. Vad ska vi säga, jag har inte gjort så mycket än. Jag har 63 000. Jag rekommenderar det här. Jag tror det är typ så här pre-zone. Fängelset tror jag. Pre-zone. Ska jag kolla här. Vänta, kan man se det här? Vid... kan man se det? Nej, snälla. Magma Village. Jag skulle varit på Magma Village. Men jag tycker det är väldigt, väldigt långt härifrån. Teleport. Pre-zone. Nej, snälla. Oh my. Ja, jag skulle teleporta mig. Det här är pre-zone då. Eller jag tror det uttalas pre-zone. Det här är väldigt roligt spel och så. Jag rekommenderar att Blockfruits heter det. Jag rekommenderar ifall du gillar. Jag skulle inte säga att Elden Ring är lite likt eller är det? Kanske. Jag vet inte. Varför har du... Ja, oh, du är lite... Nej! Oh my god, tusen. Nej, du har arg. Varför har alla ice? Eller vänta, har den ice? Ja, det är ice. Jävlar. Han är PvP, jag kommer inte an. Ni kan kolla ifall han är PvP, då kommer jag... Buddha. Okej, så du... Okej, han möter mig. Nej! Jag får inte dra. Nej, men du... Skojar, jag ska döda han. Vänta, jag behöver... Snälla, hur dödar man ice? Hur tusan dödar man ice? Jag behöver min kompis, han är bra. Hur dödar man... Jag har för många frågor, men... Hur tusan ska jag döda han? Nej, men vad? Jag är så jäkla osmart. Okej. Vi landar, tror jag. Okej. Vill du köra en battle? Ja, nu ska jag gå och flexa. Men, eller varför? Vad gör han? Jag vet inte. Men gillade du den här videon så skulle det betyda så
så himla mycket ifall du prenumererar. För det går så himla dåligt för mig nu. Det går mycket dåligt för mig nu. Så likar du och prenumererar. Och gör det, så kommer du kanske få en shoutout i någon framtida videos. Gör du allt som jag har sagt nu, och då får du en shoutout i nästa video. Och vi fick 66 000. Skulle jag säga själv, så tyckte jag att det var väldigt bra. Vi gick ifrån 57 000 till 60 000 dollar. Eller, ja, 60 469 fick vi. Vi hamnade inte dock upp i någon level. Tyvärr inte. Men skulle ni likea för mig, skulle jag bli jätteglad. Och skriv gärna vad det här svärdet heter. Ni behöver inte, men då kommer ni få en kanske shoutout. Och så. Okej, undrar ni så här, vart är Mellagaming MM-kanalen? MM King? Jo, såklart. Jag har lagt upp en video på den. Men jag är bara med i den. Det kanske kan vara lite blandat att han är också med i den själv. Jag kanske också är med i den själv, men det kommer flest vara jag. För det är jag som styr kanalen. Eller, vi har ju en kanal tillsammans då som heter MM King, som ni kanske inte vet. Där kanske vi kommer släppa våra framtida poddar. Istället för på min kanal. Jag vet inte ifall det kommer komma en som på den här kanalen längre. Men jag hoppas det. Alltså, vi har inte glömt bort poddarna alls. Det skulle vara jättetråkigt utan en. Utan att ha en sån. För det är kul. Men jag har inte glömt bort poddarna. Det är bara så. Vi har mycket att göra. Det är det. Men ja, skriv vad det här svärtet är. Vad Darkblade kostar. Skulle vara fett nice. Då får du en shoutout. Och en prenumeration. Har du ingen så får du en shoutout. Och en like såklart. Jag kommer likea dig även ifall du inte gör det. Men ni får gärna skicka en bild till mig. På Snapchat. Att ni prenumererar. Det var Abba. Jag heter. Jag tror det var Melke Lindberg. Så skriv det där. På Snapchat. Och följ mig där. Kommer ni kanske få en shoutout. Skriv att ni följer mig på Snapchat. Och skicka en bild. På att ni prenumererar på Snapchat. Okej. Nej, det låter så himla fel. Skicka en bild. Att ni prenumererar på min YouTube-kanal. Till mig på Snapchat. Och skicka sen en bild. På att du har skickat bilden till mig. Eller ja, du kan få en shoutout helt gratis. Bara du skriv, rangutang, ha det bra, hejdå!